Continue. Vilken dag var vi på? 7 kanske? Nej, 6. Dag 6, onsdag. Just det var det här kortet vi hittade. The old man of Coniston looks out across the lake with blind eyes. His mind wanders with the current, floating gently southwards to the fork. Cool. Jag lägger den här. Jag vet inte om ni ser riktigt den här nu, men det är bara en liten inventory, så det är inte så noga. Jag tänkte att det var liksom det bästa att täcka över på något sätt. Vi har med oss våran katt. Vad nu den hette. Hopp. Någonting jättelångt. Howlington. Nej, jag minns inte. Än så länge hörs det mycket bra. Vad bra. Hej Hammerfall 88. Välkommen till streamen. Här är våran jättefina blomsamling. Jag vet inte varför du har inkriktat och ställt dig mitt där. Du får vara där uppe. Det känns som att de har bytt plats, men det har de säkert inte. Varför skulle de göra det? That makes no sense. Jag har ingen aning om hur långt det här spelet är heller. Hellebor, så var det ja. Så vi får se hur länge den här streamen håller, eller kanske inte håller. Annars får vi väl hitta på något annat. Jag tänker att vi inte börjar med det här spännande kortet. Först måste vi vända på den. Utan vi tar en liten plingeling. Det är Eleanor Bramer. The insects make the salt marshes uninhabitable. People stay away and not much grows there. But I know where to find an unusual plant. I've drawn you a map in case you decide it's worth your time. Jaha, det var ju snällt. Oj då, det var en sån här jättetydlig karta igen. Men vi har löst det förut. Sen har vi det här konstiga brevet också. Jag kommer inte ihåg om vi gjorde något med det här eller inte. Men jag tror inte det. Men jag är lite osäker. Ja, okej. Det här kortet hamnade under clues. Det kanske de alla har gjort. Okej då, vi får väl gå och explora då. Den här kartan vill jag explora. Då behöver vi hitta en sån här check fork. Det känns ju som att det är här, va? Det här ser rimligt ut, tycker jag. Då går den... Ja, det här måste ju vara det här strecket. Då är frågan vilken ruta det är. Jag tror på den här. Du klickade och gissade någonting med brevet, men det var fel. Ha, okej. Men nu tror jag har rätt, eller? Vad tror vi? Eller är det den? Nej, det måste vara den. Den här tror vi på. Nu kör vi. Det var rätt. The air is thick with flying, biting insects. An unbearable plague. Trevligt. I fight against it for mere moments before I'm overwhelmed. If only I had some blue winter to keep them at bay. Winterboard, det känns som att det är en vi har, eller? Får öppna boken. Also known as blue aloe or blue winter after its cool blue-gray flowers. Winterboar is a hardy plant, often found growing in extreme cold environments. The rubbery leaves make an effective insect repellent when applied to the skin. Jaha. Det ser ut som det skulle vara den här, va? Grey blue flowers. Ja, den måste det vara. Den tar vi. Ja. Amen. Book entry. Duranthium. Kul. Måste jag sätta en lapp. Och dra fram mitt tangentbord. Winterboar. Okej. Vi sätter dig där. Nej. Vi sätter dig där. Så. Då ska vi se vad vi fick. The blue winter saves my skin, but the swirling mass of insects is so thick in places that it is hard to see.
At length I come across what I came for and hurry away. En taggeröden. Ja, några taggiga bros här borta. Det får vara där. Så. Kul. Det var den det. Woo, snyggt. Thank you. Jag var aldrig bra på orientering i skolan. Du, Signe, jag är så otroligt värdelös på orientering. Jag tror jag har säkert berättat det innan, men jag orienterade ju med min klasskompis. Och så påminde jag henne om det och sa, kom du ihåg hur dåliga vi var på orientering? Och då skällde hon på mig och sa, nej Anneli, det var du som var jättedålig på orientering. Du var bara otroligt bra på att övertala mig. Att, ja, there we go. Tydligen kan jag läsa den här kartan, det är alltid något. Okej, plingeling. Bethany Coleman. Thank you for your help and discretion earlier. The sisterhood is grateful, but the news that the Arda was poisoned with gilded dendra has everyone worried. The temporary acting Arda is panicking. I probably shouldn't be telling you this, but one of the sisters has gone missing. A runaway called Thea that we took in a few years ago. We're trying to find her, and Sister Charlotte remembered that the Jacob's Worth plant is said to help locate people. Jacob's Worth. People tend to be drawn to the unusual flowers of the Jacob's Worth, but it is the leaves that have the most interesting properties. It is said they will point the way towards any person you wish to locate, and have been used successfully to find many a lost wanderer out on the fells. The leaves seem to have a mind of their own. Den här tycker jag känns, fast de ser inte riktigt likadana ut ändå. Vi har inte redan den här, va? Det är ju jättejobbigt, nu kommer inte jag ihåg en enda blomma sedan förra gången. Inte där. Inte där. Ni är dessutom svampar och inte blommor. Inte här. Nej, det känns som att man nog aldrig har redan hittat den, men det vet jag inte. Alltså jag har ju ingen annan som känns spontant bra. Stalkerplanta. Det här känns ju inte rätt. De här sitter ju liksom lite mer 2 och 2. Nej, det var inte du i alla fall. Är det du då? Nej. Det var ju läskigt att chansa också. Då fick man ju en massa minuspoäng som var läskiga. Nej, vi tar den. Det var rätt. Vilken tur. Jacob's Worth. Då fick vi en entry för Solomon's Scepter. Kul. Jacob's Worth. Okej, du får vara här uppe. Du ser också. Så. Spännande. Det var Saint John eller vad den hette vi hade sen innan. Ja. Undrar om vi ska ge oss på den här lilla... Det här kortet ändå. The Old Man of Coniston. Coniston. Hur man nu kan tänka. Jag byter väldigt mycket dialekt, ni får ursäkta det. Det är väl i och för sig ganska så vi jobbar i den här podden i största allmänhet, så det är väl inget. Här. Coniston Water i alla fall. Han tittar ut över sjön med blinda ögon. Här, the old man, titta där. Smart. Solomon är ett så bra kattnamn. Det håller jag med om. Och Salem. His mind wanders with the current, floating gently southwards to the fork. Här? Frågetecken.
Känns väldigt långt. Ser han ända dit? Vad tror vi om detta? Är det verkligen den här, tror vi? Måste vara det den enda gaffen. Ja, det känns som att det skulle kunna vara den. Känns väldigt långt att se dock. Det är typ 10 miles eller något. Ser man så långt? 16 kilometer. Kanske man gör. Okej, vi chansar. Det var rätt. The heavens open up as I reach the fork. I take a moment to pause and listen to the sound of water on water. I'm soaked through, but my spirits are high as I return home. I am not empty-handed. 2 new plants today. Cool. Ligger inte The Old Man på en liten upphöjnad, då ser man säkert. Ja, det är nog rimligt faktiskt. Åh, vilka trevliga vi hittade. Har vi... Nej, de här kan vet vi inte heller vad det är. Vi flyttar ihop de här lite nu så vi har någon slags överblick. Här är alla vi inte vet något om. Så, perfekt. Just det, vi fick den här konstiga grejen också. Undrar vad vi ska göra med den. Det känns som att man ska titta på någon blomma med den. The red ebony plant has the property of uncovering that which is hidden or secret. Det är felstavat också. Varför är det ordet felstavat? Men vi tar klockan. Plingeling. Arthur Cook. It's my wife's birthday and I wanted to get her something special. There was a plant that she used to love as a child, but she hasn't been able to find any in years. It's sort of bulb-like and has a strong smell to it, but strong in a good way. And oh, the flower is more like lots of little flowers. Det känns ju som någon av dem vi precis fick. Tycker jag. Bulb-like dock. Den här är väl inte bulb-like. The smell is alluring. Det pratar ju han om. Vadå bulb-like? Jag tänker på en light bulb. Jag ska återkomma till din kommentar snart, Signe. Vad betyder bulb-like? För mig är bulb liksom formen som en, I don't know, rund grej. Det här känns konstigt. This feels weird and wrong. Bulb. Titta, här står det bulb. Fast den har frukt. Typ runt eller lite som en glödlampa är helt rätt, skulle jag säga. Ja, den här kan jag fatta, det här gråaktiga här liksom, att det är en bulb. Den här då? Fast den har bara en blomma. Eller är det här någon vi redan har? Typ den här. Titta på den. Den här kanske. Hade vi redan den? It's pungent but not unpleasant. The bulb is a soft yellow, the leaves are waxy. Vad hette den här då? Forest... Camphor. Nu ska vi se. The strong smelling bulb of this plant. Oj! Sleeping draughts. Ska han söva sin fru? Det känns faktiskt otroligt otrevligt. And very shady. Ja, den kanske. Ja, vi chansar på den här. Vill du ha den?
Ja, jag gillar den. Vadå identified? Ja, det är redan den. Okej, Shady. Han ska hem och söva sin fru. Det känns väldigt otrevligt. Vad är det här? Åh, titta. Ett archive har vi. Det är alla andra grejer vi har gjort, ja. Jaha. Okej, plingeling. Engelska beskriver väl lökväxter med bulb. Det visste jag inte. Nu ska vi se, Signe. Finns det fler felstavade ord? Tänker bara på olycksaliga syskonen Baudelaire, där de löser en gåta på grund av massa stavfel i ett brev från en språkfascist. Ja, det var lite det jag tänkte. Plant stavas med E på slutet. Och secret. Men det här får mig att tänka att det har något med havet att göra. Men det kan ju bara vara hittepå. From the plant in concert känns väldigt weird också. I don't know. Okej, vi tar en plingling här. Ennis Aylford. We've had our eye on you for some time now. Uh-oh. Join us. Praise the Dendru. Ursäkta. Excuse me. I represent a group called the Seeds of Redemption. Your expertise would be very useful to us, and we have much to offer in return. Let us know we can count on you by leaving a single St. John's poppy flower outside the Sagil Church before Friday. Do not make the mistake of ignoring us. Praise the Dendru. Han ser ut som Edgar Allan Poe. Ja, jag tänkte också på det. Jaha. Vad säger vi om detta då? Det kanske man vill göra. Det här känns också som ett sånt här jobbigt val. Jag gillar inte val när man inte förstår vad de leder till. Kör bara kör. Okej. Sagil Church. Ska vi se vart vi kan hitta dig någonstans då. Sagil. Känns som vi redan har varit där, eller? Här är Sagil i alla fall. Så jag antar att det är här. Ja. The church isn't hard to find in the small hamlet of Sagil. This must be the place. Åh nej, jaha, vad bra, här var den. St. John's Poppy. Det känns som en blomma. Nu har vi gjort det. Plingeling. Verona Green. I have returned from Swinside. I must admit I was hoping for more to go on, but there were certainly signs of a ritual having been performed at the stone circle. And the poor victim, well, the less said about him, the better. Reuben had it right though. Grisly. I have the beginnings of a theory, but I'd like to run some tests on a sample of the gilded dendra. För det här var ju den här random mannen. Så nu tror de att båda de har blivit förgiftade av gilded dendra då. Do not drink the sap of this plant. The lips and veins will turn black as the blood succumbs to dendrous miasma. A sure and painful way to die. The poison is so potent that even touching the leaves of the plant can be painful. Okej.
Vi behöver alltså hitta den typen av löv. Är det min hemliga blomma här borta? Is this it? Nej. Det känns som att den här skulle kunna vara farlig. Tycker jag. Men varför har vi inte den här då? För den här har ju rätt sorts lövtyp i alla fall. Känns som att de är lite mer pointy på något sätt. Inte du. Och inte du. Du har absolut inte den typen av löv. Och inte du. Inte den heller. Den här. Ja, titta här. The dark blue petals are soft and feathery to the touch. My fingers ache from handling this plant. Den här måste det vara. Den får du av mig. Yes, det var rätt. Gilded Dendra. En ny. Maiden's Sorrow. Då ska vi se. Gilded Dendra. Det var den, va? Ja, vi säger det. Du får vara där uppe. Ska klappa katten. Undrar varför namnet Gilded, den såg ju inte direkt förgylld ut. Nej. Det gjorde den ju inte. Okej, plingeling. Om den ens lyser. Ja. Pling. Anne Wood. My aunt died 2 weeks ago and I inherited her house. I've been sifting through her possessions and last night I found something unusual. In a forgotten corner of the attic I found a coffin. More unusual still, it was bound by strong vines. So strong that I cannot cut through them. I immediately thought of your shop. You know about plants, right? Ja, men vill man verkligen öppna en coffin som man hittar randomly full of vines? Jag föreställer mig bara någon sån här massiv typ köttätande växt som ska komma ut och äta upp henne eller någonting. Det kanske bara jag. Nu ska vi se. Royal Gentia. Sometimes called everheart, the pink flowers of the royal gentia are made up of 2 large kidney-shaped petals. One of the few known ways to release the bind of swift snare is to apply a paste created from the sap of the royal gentia. Ja, det måste ju vara den här. Du får den. Book entry. Elderfinium. Då ska vi se. Nu var det slut för idag. Royal Gentia. Inte på streamen alltså, utan på spelet. Så kort stream ska vi inte ha. Du kan få vara... Vart kan du få vara? Du får vara här borta. Så. Vad säger vi om det då? Coffin ska vi ut och gravplundra. Känns väldigt sus. Ja, agreed. Very sus. Okej, let's end this day. Ett nytt kort. 5 miles south of the tallest but one. Va? 5 miles south of the tallest but one. It grows in peace in the midday sun. Okay. Before she left, she returned to her hiding place and carefully retrieved the book, her excitement building as she did. She couldn't articulate what was so alluring to her about the book, but by now it had become an obsession. Well. Näst högsta, ja det låter rimligt det.
Day 7, Thursday. Ja. Ska vi bräcka den här på en gång eller? Det tycker jag vi gör. Då är det alltså berg som vi behöver. Då kan vi ställa det här, för här är inga berg. Okej, vilket är det högsta berget för det första? Den här ser ju ut att vara den högsta. Den är 978. Och den här är 803. Den här är 873. Här, 899. Det känns som den mest lovande. Nej, här, 902. Oj, oj. Hallå Givendel, välkommen. 902. Vi håller på att leta efter det näst högsta berget. Den här tror jag på. Nu tar jag den. A dense fog obscures my way. I stumble out onto the great slab, a tilted sheet of rock that seems to slope off into the abyss below. Moss, lichen, maybe? And tufts of grass flourish in the cracks, but little else. Vad kul att du gillade det, Givendel. Du är så välkommen. Va? Var det där rätt eller fel? Det var fel. Eller vi fick inget i alla fall. Nej, det måste ha varit rätt. Är det för att det regnar eller? För det står ju att det ska vara sol här. Shady. Vi tar klockan istället då. Bing bong. And wood. I was able to strip away the swift snare's vines and lift the lid. With more than a little trepidation, I'll admit. To my relief, but also disappointment, the coffin contained nothing but dust. At least that's what I thought at first, but when I looked closer, I discovered a golden amulet embedded in the grey ash. On the back of the amulet is an inscription that says, "With Solomon's scepter I awake." Solomon's scepter? That's a plant, right? Känns som att alla har väldigt bra koll. Styx whale. Sjukt vad van och bekväm man blir. Jag menar, är det typ 7 år jag har lyssnat på VSR? Ofta när jag myser och vilar blir liksom alldeles lugn och avslappnad när jag kollar på era olika strömmar. Det är väl bra? Det är ju precis det man vill. Sen kan ju vi vara ganska gormiga och gapiga tycker jag i allmänhet. Speciellt när det är jag, Mikael, Aron och Joel. Då blir det ju liksom många på samma gång. Men det här kan jag fatta ändå. Här sitter jag och tjötar liksom. Har vi träffat någon polis i detta spelet? Anmäl henne för gravplundring. Ja, en var väl en detektiv, tror jag. Solomon's scepter. Okay. Also known, alarmingly, as Hell's Gate. And sometimes Solomon's Scorn. The flowers of the plant are commonly used in witchcraft and other satanic practices. Many sweet-smelling small flowers grow along the stem. Okej, det måste ju vara någon av de här två då. Inte dig. Va? Inte dig heller. Eller jo, dig måste det vara. Den måste det vara. Den vill du ha. Varsågod. Book entry. Long verkund. Maybe. Okej. Den var det va? Solomon's scepter. Okej. Du är en sån här så du får vara här uppe. Så. Men vad gör du där uppe? Du får vara här borta. Oj. Så. Jag är osäker på den här klon ändå.
Mysigt är det i alla fall, lite sådär så att det känns så hemtapt och bekvämt. Jag önskar att ni spelade in ljudböcker och annat också. Ja, jag har fått höra här i streamen några gånger att jag borde läsa sagor. Men det här är typ close enough i alla fall. Annars är mitt bästa tips alltid somna med Henrik. Han har också läst in jättemånga ljudböcker. Jag har inte lyssnat på någon, men jag vet vad han har pratat om det. Där har vi mys på hög nivå. Anneli skulle verkligen kunna vara uppläsare för ljudböcker. Jag vet inte, jag tycker alltid jag låter så himla täppt i näsan. Eller nasal typ. Jag vet inte om det är uppskattat om man sitter och snörvlar i ljudboken. Det hade varit väldigt roligt att prova dock. Jag kan inte säga något annat. Så någon här i chatten får skriva en bok som jag kan läsa in. Go! Okej, ny plingeling. David Schaefer, det var en kompis brevbäraren med lösskägget. I heard a shepherd got killed by some wild beast up near the Swinside Stone Circle. They say it slaughtered half his flock as well. People around here don't seem too bothered, but it's got them panicked down Foxfield way. Okay. Ominously backing out of the store. Kentmere Eye. Okej. Är det här en växt eller är det ett ställe? Probably a place, right? En lugn och behaglig röst. Det var snällt. Det är inte min bild av min röst, kan jag säga. Jag har sån här barndomsminne från en gammal kompis till mig som sa att jag lät som en gammal gubbe när jag svarade i telefon. Så efter det har jag alltid haft lite komplex över min röst och hur jag låter. Så det tackar jag för. Okej, Kentmere Eye säger vi här. Oj, vilket jättebrev det känns som. Du får där. Kentmere Eye. Vad kan det vara? Det känns som det skulle vara ett berg. Här är ju det han pratar om. Och här är den där staden. I alla fall. Men det verkar ju inte hjälpa. Här, Kentmere. River Kent. Vad är Kentmere Eye då? Självmedvetenheten är jobbig. Ja, det är ju det. Jag tror också en del av det här, speciellt med rösten, är att man låter ju så annorlunda liksom i sitt eget huvud, eller vad man ska säga, jämfört med när man hör det inspelat. Nu har jag ju vant mig då lite vid att höra mig själv inspelad, tror det eller ej. Men det är ändå weird varje gång. Är det bara jag som får rollspelsidéer av det här spelet? Både fluff runt alkemi vad gäller växter och små storyidéer från de olika personernas berättelser. Kul! Vet du vad jag tycker? Skriv ett sånt litet rollspel på 200 ord och skicka det till oss. Så kanske vi kan spela det på våran Patreon. Det hade varit jättekul. Please do. Okej. Jag provar nu. Nu trycker jag här. Oj. Wall of text. I descend into a pleasant valley where the village of Kentmere is situated. On my way I pass the Brock Stone, or Badger Rock, which has always been popular with local children who challenge each other to scramble up its craggy sides. I make a beeline to the village church, St. Cuthbert's, which is sheltered by an ancient yew tree. There are many plants to admire amongst the headstones and tombs, but sadly, nothing extraordinary for me to find today. Today. Why did you say today? Men brevet försvann. Okej, nu måste jag skriva upp det här på min lilla lapp. Vad gjorde jag ens av min lilla lapp? Hallå? Här. Det kanske är något att komma ihåg. Så. Okej, hej då kartan. Du är jättestor. Nej, här var min lapp. Jag trodde den försvann. Den var bara gömd. Ens röst låter annorlunda för andra än en själv. Jo. Det är verkligen så. Men det är därför man är så ovan, som sagt.
Oh ja, jag tycker jag låter vuxen, manlig och lite cool. Stämmer inte med hur inspelningarna låter. Exakt! Jag vet inte om jag tycker att jag låter så manlig, men jag tycker definitivt att jag låter mindre nasal och lite mindre släpig i rösten i mitt huvud än vad jag gör på inspelning. Okej, plingeling. Verona Green. Well, this is getting interesting. I was able to confirm that it was indeed gilded dendra that was used at the Swinside ritual site. That's a worrying sign. It's a plant that is used in several of the darker incantations. And it can't be a coincidence that the very same plant was used to poison the Arda. There must be a connection between this other murder and the Sisterhood. I need some mental clarity to think it through some more. Some maiden sorrow would help a lot. Okay. Maiden sorrow. Rubbing the soft leaves of this plant between one's finger and thumb is said to help prevent the mind from wandering, providing a focusing effect. Den skulle jag behöva. The flowers of this plant droop mournfully, but it is the thorns along its stem that are thought to lend it its name. Det måste ju då vara den här. Kan inte vara någon annan. Maiden's Sorrow. Book entry. Red Ebony. Var inte det den stod? I vårat brev. Hej, ord. Okej, nu måste jag bara göra så här, annars kommer jag glömma bort. Maiden's Sorrow. Så. Vi sätter dig här uppe. Med de andra hängiga blommorna. Var det inte den det stod om här? Jo, titta. The Red Ebony. Nu vill jag genast ta reda på denna. Älskar dock dina tanter. Red Ebony. This plant is said to uncover that which is hidden, including buried treasure and secret writings. Extremely rare and not well studied. Blood has been spilled over this plant, which is where the red part of the name is believed to come from, since, confusingly, the large flower is in fact blue. Det är fortfarande inte min secret plant. Jag tror inte vi har den här än. Interesting. Well. Signe, jag vet inte ens hur jag tror att min röst låter. Tror i alla fall inte att min tankeröst är samma som min talröst. Tänker mest i bilder, men när jag tänker med en berättarröst så är den betydligt bättre, lugnare och tydligare än min egen röst. Orättvist. Ja, exakt. Jag tror att det som är fördelen är att ingen annan tycker ju att man har en konstig röst, för de har ju alltid liksom hört en på det sättet. Så är det ju ändå. Okej, plingeling. Ruben Ward. It looks like I'm going to have to make a trip to Black Comb. Verona noticed something at the Swinside site that's had me pondering. A piece of slate with a symbol drawn on it in black. Can't think of anywhere else around there where you'd get slate from. That and Bradley Miller keeps insisting that he saw something up at Black Comb. But then again, Bradley Miller does claim that fairies stole his wheelbarrow. Jag tror han har pratat om honom innan. If I'm going to spend a night out in the hills, I'll want to take some eye bright with me. Wouldn't want anyone sneaking up on me in the dark. Okej, Black Comb, det måste vi prova. Det känns som att vi kommer få något på den här läskiga dödsmätaren, men man vill ändå prova. Okej, eye bright. Taggig. Take care not to touch its brightly colored thorns. They will do no lasting damage, but they contain a small amount of venom that will cause a severe pain for several days after. A plant that only grows to the south in warmer climates, where they call it loathe.
Löd? I don't know. After a long dead king, known to improve eyesight at night in even the darkest places. Det här är den enda taggiga vi har, så då gissar jag att det är du. Book entry. Wild coal. Bär. Oj. Cool. Okej. I bright. Du får vara här borta med de andra blommorna. Så. Cool. Den röda taggiga. Exakt. Nu är vi... Jag vill göra något med den här. Jag läste inte hela kortet. Nu tar vi det igen. 5 miles south of the tallest but one. Och det var den. 1, 2, 3, 4, 5. Här måste det vara. Nu så. The forest here is lush and vibrant. The bird song feels enchanting, like the call of sirens. Nestled in the undergrowth under the shade of a birch tree, a plant grows. Wow, kolla på den. Väldigt Stranger Things-ig. Det är ett ord. Cool. Den här har vi också. Hello. Well. Jag är också väldigt fundersam över den här alltså. Undrar vad den här har för signifikans. Den passar ju väldigt bra på de här. Det måste sägas. Den där är definitivt köttätande. Ja, det tror jag med. Looks cool. Okej, plingeling. Forest Vare. Oj, vilka ögon. Does it ever stop raining in Undermere? You have a reputation in town for knowing about unusual plants. I need some grey sandfire. Nobody around here seems to even know what I'm talking about, but I hope I'm in the right place now. Det kändes som han pratade så. Nej. Grey sandfire. Sandfire has a tough outer bark which has many useful properties. Some chew it as a form of dental hygiene, taking care not to swallow it as it can cause unpleasant stomach distress. The flame-like tendrils give off a smoky scent, adding to the impression of a roaring fire. Okej. Det kanske är någon av svamparna. Är det den här kanske? Inte den. Och inte den. Och inte den. Kan det vara den här kanske? Väldigt gröna ögon. Ja, precis, nästan radioaktivt. Inte säker på att han mår helt bra faktiskt. Nej. Han kanske är någon weird cultist eller någonting. Exciting. Men alltså det här känns ju inte helt rätt, eller? Fast det är ju flame-like. Smoky scent. Jo, det måste vara den här. Du får den av mig nu. Ja, det var den. Nu är det stängt för idag. Ember Soul. Oj. Okej. Grey... Vad heter det nu då? Sandfire. Okej. Well. Den här dock. Kentmere Eye. Den bara vi fick. Och så vet jag inte vad vi ska göra med den. Det känns inte bra. Ställde vi ut The Poppy? Vad menar du? Just det. Jag vet inte.
Vart skulle den ens? Det går inte jag ihåg. Jo, det gjorde vi. Okej, bra. Som sagt var jag har ett så bra minne. Våra nya kult vi ska joina. Ni ser att den här andra häxkulten kommer bli jättearga på oss. Men vi får se. Okej. Lowick to Ilgilhead. Foxfield to Crinkle Crags. Okay. At first she felt free, but it wasn't long before the reality of her situation began to take its toll. She stole food when she was hungry and slept in makeshift shelters, not knowing where she was going, not caring. Eventually, she made her way to Grisdale Forest. Okej, nu vill man ju gå dit då. Grisdale Forest. Så, måste skriva. Okej, den här känns ju som att det är någon sån här kryssgrej, om ni fattar vad jag menar. Mitt mellan de här två liksom kommer den här bara. Så tror jag. Först och främst Lowick är inte här, då kan vi lägga dig där. Så. Ja, här. Lowick. Ilgilhead. Nej. Va? Där. Det var ju absolut inte så rakt som jag hoppades. Det är inte ens rakt från den. Foxfield. Crinkle Crags. Var är du då? Där uppe. Okej. Nu, va? Vad säger vi om den här då? Jag har faktiskt ingen bra gissning riktigt, för de är inte riktigt så där raka som jag hoppades. Det är liksom inga självklara linjer här riktigt. Det känns som att det kan vara vart som helst här emellan. Eller ska man liksom... Nej, det går ju inte. Om man går direkt åt sidan så kommer man liksom dit. Eller åt sidan, hej. Diagonalt. Kan man säga också. Här hade jag ingen bra idé om faktiskt. Är det att vi ska hitta det här lilla huset? Eller ser alla ut så? Nej, alla ser ut så. Annars är det ett litet hus här. Precis under berget tror jag, kolumn 13. Här, eller här. Vilket berg? Tror också någonstans vid bergen, eftersom det är berg på korten. Ja, men både Foxfield och Foxfield och Lowick är ju hus. Och både den Ilgilhead och Crinkle Crags är berg. Så det är ju liksom både och. Det känns som att det ska vara någonstans här i mitten. Men vad är mest mitten? Är det här kanske? Här? Eller är det den här? Nej, det här känns ändå fel. Det här känns ju ganska mycket i mitten, den här rutan. Tog en bit papper och tror att det var 13 som det korsade.
Här. Okej. Interesting. Ja. Vi tar den då. Nej men titta. I thank you, my friend. The magpie sees me before I see it. I do not know how long it has been watching me, but I can tell that it is interested in my movements. A strange sensation creeps over me, and I feel an urge to leave this place, but not before collecting a plant for further study. One for sorrow. Turning to leave, I see another magpie and another plant I've never seen before. Two for joy. Slag på bröstet och jävligt manligt gymbro-grymtande. Japp, det förtjänar du. Purple plants. Har vi inte typ en sån här redan? Det kanske är någon annan färg. Well. Ni får flytta jag på er lite. Nu står allting där i mitten. Det är inte bra. Så. Nej, lite till. Så. Måste öppna min lilla låda. Jaha. Nej, jag vill inte trycka på det. Den här stör mig dock. Kentmere Eye. Nåväl. Klingling. Ennis Elford. You were wise to pledge your support to the seeds of redemption. Together we are stronger. Now that the Dendro has awoken, the redemption is upon us. It is a glorious time. Our deeds will be remembered for 1,000 years. Those of us that have put our faith in the woken Dendro will be saved, but we must act swiftly. We will be in touch soon. Praise the Dendro. This is very shady, måste jag säga. Jag gillar de här små biography-grejerna. Titta, det finns en chatlog också. Om man vill läsa tillbaks hur många gånger man har träffat dem. Jag undrar hur det gick för hon stackaren som hade den här efter sig. Vem var det då? Var det hon kanske? Ja, det var det. Jag undrar hur det har gått för henne. Hon måste ju komma tillbaka snart. Yikes, ja. Dags att börja natta ungarna. Tack för stunden. Tack själv, Stix Whale. Ha det fint. Okej. Plingeling. Unknown. Kolla vem som kom bara för vi pratar om det. När man talar om trollen. My mind is clouded. Dark. I see it and it sees me. All of me. Elder Finium is the answer. It must be. I will not forget those who helped me, horticulturist. Elder Finium. The petal of this flower can be brewed to create an antidote to dendros miasma, a deadly poison that causes the blood to slowly turn black, eventually resulting in a painful death. It has an intoxicating scent similar to that of Solomon's scepter. Jaha. Liten blommig blomma. Nej, inte den. Ja, det såg inte rätt ut. Och det är inte den. Eller? Nej. Nej. Inte den heller. Den kanske då. Nej, den här har många fler spröt. Det här känns som någon vi redan har. Vi kanske redan har den här. Elder Finium. Det står väl här i början om man har den. Nej. What this? För det är bara de här som vi inte har. It has an intoxicating scent.
Smells like sweet rhubarb. Men den kan det ju inte vara. Är det din hemliga blomma? Nej, det är inte min hemliga blomma. Men det kunde varit. I was very intrigued. Och det är inte du. Du har ju delicate scent. Men du har inte några sådana här spröt. Det heter så. Spröt. It has an intoxicating scent similar to that of Solomon's scepter. It has a sweet scent like strawberry dipped in honey. Vilken var Solomon's scepter då? Det har jag ju redan förträngt. Det var någon här, va? Nej, det var det verkligen inte. Vilken var det då? Här! The smell is alluring. Är det den här då? Det här ser inte alls rätt ut. Ståndare och pistill. Ja, just precis. Det var ju det jag sa, ungefär. Den här då? A rather unpleasant scent. Den ser inte alls likadan ut. Nu kör jag på något. Så. Jag vet inte, hörni. Den hade blå kronblad väl, Solomonblomman? Ja, eller lite lila-aktiga. Men alla här är ju typ det. Den har ju i alla fall spröt. Men den ser inte ut som det där liksom. Och det kan ju inte vara någon av svamparna. Det känns ju jättekonstigt. Har jag döpt någon fel? Kan jag ha gjort det? Jag kan ha gjort det. Ändå. Jag tycker ingen ser ut som den här. Tänk om det är den som är på Kent Mears Eye. Kan man gå nu liksom? Om man bara skiter i hon här lite. Vad tror ni händer då? Den här är ju mest lik ändå. Men den är ju fortfarande inte likadan. Klicka på hint, är du galen? Det går inte. Så jobbar vi inte. Nu har jag tjänat ur 2 liter körsbär. Bra. Bara 3-4 liter kvar. Väldigt meditativt med streamen på plattan i bakgrunden. Go, go! Heja, heja! Kan man kolla på i boken på den här, tror ni? Nu är jag på något annat. En sak i taget. Fröken Thunberg. Jag vet faktiskt inte. Antidote to Dendras miasma. Jag provar den här ändå. Jag tror inte det är den här. Då blir hon jättearg om det är fel. Nej, det var fel. Det var inte bra. Nu behöver jag nysa också. Det här är väldigt oklart, tycker jag. De andra har man ju ändå liksom löst. Eller har jag bara listat ut den här och bara satt på en lapp på någon? För det har jag ju gjort innan. Innan den liksom har varit till någonting. För man har kunnat lista ut det. Men det ser inte ut som det. Jag har redan kollat på de här.
Nej. Okej. Kan vi lista ut det här då? Fast då går hon kanske. I'm confused right now. Måste vara den. Kunde man leta reda på fler växter medan man hade en kund hos? Jag vet inte. I don't know faktiskt. This maybe? Nej. Men man kan titta närmare. Vadå Kentmere Eye? Är det kanske berget? Maybe? Kentmere Eye. Det står ju verkligen det också. Det går inte att läsa fel. Men finns det något annat stans där det står Kentmere Eye då? Är det liksom en lurifaxing? Kentmere. Jag vill ju också väldigt gärna gå in i den här skogen och titta, men jag vet inte riktigt vart vi ska. Nej. River Kent. Finns det något som heter typ så här The Eye of the River? Är det inte ett öga på det där hjulet, säger Moxflox. Hej Moxflox. På vilket hjulet? Den här? Det är det faktiskt. Men what to do with it? Ska det vara på en ruta liksom? Är det här då? Is this it? Jag nattar också ett barn så lurkar mest och bara kommer med världens tips på samma gång. Hejo! Är det den här då kanske? Eller ska man liksom... För ska man ha den på en ruta eller ska man ha den så här? Nej, det måste vara på rutan. Så säger vi. Är det här? Ja, det tror jag. Men är det på 27an eller 28an? 27an. Wow, kolla! From Kentmere, I follow the bearing of the eye and end up in a small forest north of Kendal. The woods are thick with briar and brambles, but amongst the tangled undergrowth, a type of flower is flourishing. Nej, var inte den heller. Men nu vet vi i alla fall. Kolla, a mystery solved. Det såg inte ni nu, men jag fick en achievement med en bild på det här hjulet. How cool. Ja, vi fick ju definitivt en växt, men det var ju inte den. Jag måste bara titta på den här också. Kan det vara så? Är det den kanske? Är det här en red ebony? Is this the weird plant? Jag vet inte varför det här skulle hjälpa mig just nu, men det kommer ju hända ju någonting om man liksom kombinerar dem. Nu känns det som att vi gör många saker på samma gång här. Jag säger vi också som att jag skulle kunna skylla det här på er. Oh! Nu gör jag det bara. Wow! Det lyser! Hidden text fick jag nu. Men varför lyser de? Vad ska det här göra? Man kan ändra dem. Oj.
Så här mycket visste jag inte att man kunde ändra. Den kanske byter färg när det är rätt. Titta i boken också, kan man korsa växter? Det vet jag inte du. Nu måste jag ta ett varv med den här, jag är hemskt ledsen. Har jag gjort det nu? Det har jag va? What does this mean? Det här känns väldigt oklart. Tänkte om det var dolda symboler i boken. Nej, tror inte. Kanske på framsidan här. Nej. Nej. Men det känns ju verkligen som... Ser ju ut som att kompassen... Ja men den lyser alltid när den är full. Den... It is said that the red ebony plant has the property of uncovering that which is hidden or secret. I have perfected a device designed to use extract from the plant in concert with a viewing window in order to permit the user to see magics otherwise invisible to the naked eye. Hon tantan bara står och väntar. Ja. Patience. Om vi lägger ut kartan här då. Oh! Wow! Det var rätt! Kolla! Kolla där! What is this? Oh my god! Oh my god! Oh! This is very exciting! Oh my god! The Great Oak. Wow! Här är den! This was too cool. Okej. Okay. Nu får hon vänta lite till. Hit ska vi. 1, 2, 3. Dit ska vi. Whoever wrote on my map has been very helpful. I would never have thought to come out to this desolate place in search of plant life, but a quick search yields exciting results. Well, indeed it did. Look at this. Undrar vilken blomma det här kan vara. Skämt. Well then. Let's look at you. Titta här. Jag tycker fortfarande inte det ser likadan ut, men... Varsågod. Elderfinium for you. Vi har en ny book entry för Larkshine. Okej. Elderfinium. Yes. Du är en blomma du får här borta. Det var coolt faktiskt. Nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra med de där andra ställena, men de känns inte som vi har låst upp än, så vi låter dem vara lite tycker jag. Hej kitty cat. Purr. Bling. Grace and Wright. My mom was into horticulture. I found this among her things. Golden light. That's a plant, right? I'm not sure what the long Meg could mean, though. Is that another plant? Anyway, I thought you should have it, just in case it's any help. She loved this shop. En ny ledtråd. Let's go. Okay. Golden light. Start at long Meg. S. Vadå S? Den går inte till S. E2. Long Meg. Ursäkta mig. Vad kan long Meg vara för något då? Long Meg.
Jag ser ingenting som heter så i alla fall. Och det stod väl inget om det med den här, va? Måste jag dubbelkolla här igen. This magic thingamajig. Som vi fick av en weird hobo. Nej, det var bara den som lös. Lång Meg. S för South. Ja. South 3 East 2. Från Lång Meg. Men vad är Lång Meg? Kan det vara en flod? Kanske. River Kent. Det enda jag ser som liknar det är ju typ Lowwood, men det är inte samma sak som Lång Meg. Lång Meg. Eller är det bara jag som inte ser detta? Ser vi någon Lång Meg? Det kanske... Undrar om man ser något med den här kanske? Lake. Nej, det verkar ju inte stå något extra här direkt. Finns det en fyr? Tänker på Långe Jan. Ja du. Eller är det något sånt dumt som att typ en kompassnål kallas för det? Eller den här draken, kan den heta det? Jag ser ingen fyr. Kan vi googla på smeknamn för typ kompass eller kompassnål? Det kan ändå vara något sånt dumt. Det skulle kunna vara en grej. Lång Meg. Det känns annars som att det ska vara typ någon av de här jättelånga floderna. Det går ju att lösa allting också. Det gör ju verkligen det. Dragon. Nej. Det är vad jag har att säga. Jag vet faktiskt inte. Vi får kanske vänta lite med det här då, för jag har ingen aning. Ja, det är sjöodjuret. Ja, jag funderade också på det. Eller som sagt var, om det typ är någonting med den här. Fast det går inte heller om man ska south. Då hamnar man ju typ här mitt i vattnet. Det gör man ju typ med den här sjömonstret också. Lång Meg. Well then, det här kanske vi får reda på sen. Skiter vi i det då? Nu när vi kan se den här också så tänker jag att den här blir relevant. Tänk om alla ska vara den. Det tror jag inte. Men jag ska genast prova. Det är så många mysterier nu på samma gång.
Tada! Nej, inte tada. Ingen tada på det. Är det någon av den här som är en lång Meg? Om man bara googlar på lång Meg kommer det upp gamla stenar. Interesting. Gamla stenar. Men då kanske det är någon av de här stone circles då. Det är ju gamla stenar. Den ena är där och så finns det en här uppe också. The Daughters. Kan det vara en lång Meg? Och sen var det 1, 2, 3, 1, 2. Här kanske? Eller 1, 2, 3, 1, 2. Här kanske? Ja, titta där, en stencirkel i England. Så det är någon av dem. Då tror jag på The Daughters, eller? Det kändes bra. Jag ser ingen mer stone circle. 1, 2, 3, 1, 2. Jag vet inte om det var den, men... The river is in its youth here, flowing swiftly through the rocks with a melodic gurgle. Among the tall grasses that line the riverbank is a much more unusual looking flower. Väl, det var den. Tack för denna hjälp. Ni är ju pärlor idag alltså. Det är ni alltid, men extra pärliga idag. Det ska ni ha. Då vet vi ju vilken det var, men nu har jag redan glömt hur den såg ut. Var det den här? Was this it? Sån jävla detektiv. With the help of you guys. Var det den här vi fick? Jag har redan glömt. Det var det, va? Oj. Vi sätter en lila lapp på den. Golden Light tror vi att den heter. Det var det, okej. Den får en sån lapp. Okej, cool. Oj. Nej, stopp. Har vi dig här? Nej. Interesting. Bling bling. And wood. Help me. The amulet. I can't remove it and it's drawing the life from me. Oj, det var inte bra. Long veracund. Veracund? I don't know. Sometimes called witch's remedy, the long veracund is believed to lift curses. Small leaves grow in pairs along the stem. Den. Känns som att det borde stå något om det dock. Nej, det måste vara den, va? Vill du ha den? Det ville du. I can feel it working. Thank you. Jag tyckte hon såg äldre ut. Nej, tänker sig att det inte är så jävla bra att plundra gravar. Vem kunde tro det? Chockerande verkligen. Well. Ja, svar ja. Vad heter det nu då? Long veracund. Veracund. I don't know. Du är en sån här. Du får vara här uppe. Där. Så. Och du. Du var en sån lite hängblommig grej. Du får vara där uppe. Okej, varsågod. Oh, book entry. Caldery. Okej. Nu har vi ändå löst de här. I'm pleased. Okej, plingeling. Amos Duncan. It's good to see you, my friend. I've been on the road so long I'd started to wonder if you were still on the other end of the letters I've been sending. Det var därför jag kände igen det. I'm back in town for a few days though, and I wanted to give you these before I forgot. I found them in the pocket of an overcoat that belonged to your uncle. Oj! I almost threw them away, but I thought the symbols on them might mean something to you.
Well, well, well. Well, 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 well. Okej. Vi har våra symboler. Nu är ju frågan bara vilken ordning de ska vara i. Den här hade vi ju redan. Okej, vi provar bara här nu då. Det känns som att det här är lite som Mastermind. Kommer ni ihåg det spelet? Med de här plupparna i olika färger. Vänta, de sitter ihop med varandra. Kolla på det här. Check this out. This fit together. Passar du verkligen där? Jag tror det. Nej, du passar där. Du. Och sen. Du. Nej. Du. Ja. Men du passar ju inte där. Du passar där. Ja. Wow, kolla på det här. Let's see. Vad som händer nu då? En blomma och en klöver eller någonting. Och sen den vi hade hela tiden. Och sen en annan blomma. Wow, kolla! En ny låda. Jag fick en achievement också. Secrets. Okej. Robert Barrows Medicinal Herbology. Blackhall Road, Kendall. Dit kan vi säkert gå. Gosforth 1813. En peng. Oj, oj, oj. A briar's disc, often called a smuggler's disc, is a simple device that can be used to send coded messages. The location of cached cargo, for example. The principle is cunningly straightforward, but the code is undecipherable to prying eyes. Both parties must be in possession of a disc of identical size, with the same symbols etched around its edge, and a map. Det är säkert den här, eller? To encode a location, you would then place the disk over some named point on the map nearby. Det var det här vi gjorde. And note whichever symbol is pointing to the location. It may be necessary to string multiple symbols together, but you can use this method to reach any other point on the map as required. Okay. That's pretty cool. Älskar hemliga lådor. Ja, jag med. Så tillfredsställande ljud när lådan öppnades. Håller med? Mor och far har en sån gammal sekretär som har ett hemligt fack. Dock inte med cool mekanik för att öppna. Ja, jag har en cool gammal sekretär men den har inget hemligt fack. Book entries. Devil's Nightcap. Och Trimblehuff. Det låter som något från Harry Potter. Wow. How cool was that? Kan man stänga dig nu? Ja. Undrar om det finns fler hemliga lådor. Bling bling. Simone Green. I have no idea what any of this means, but it seemed like something you might find interesting. I found it while clearing out the nook of the East Wing. Baylock's Elixir. Made from the crushed petals of 3 distinctive plants, Baylock's Elixir is a potent aid to memory, allowing those who drink it to ensure that they retain important information that they will never forget. Care must be taken after drinking, however, to avoid the fate of Grey Gale, who slowly lost her mind after taking Baylock's and staring at a blank wall for 12 hours. Det här kan vi säkert hitta med hjälp av boken. Den behövde vi inte nu. Nu har vi, just det var den ja. Så många små papper här bakom. Bigarnpapper. Den. Blackhall Road, Kendall. Maybe.
Maybe. Kendall. Det känns som att man borde ha lärt sig den här nu när man har stirrat på den här 1000 gånger, men icke. Kendall. Vad är du, lilla lappen? Där var ju det jättestor. Hallå? Well then. I find the medicinal herbology shop off Blackhall Road. I know you, says the man behind the counter. Robert Barrow, presumably. You're the owner of Strange Horticulture. 2 hours later, after a lengthy and engaging discussion covering a variety of botanical subjects, we decide on a trade. It turns out Robert is a collector of unusual fungi, and I have just the thing for him. Copper Caledonian. This plant has a rejuvenation effect, but most who have tried to benefit from its properties have come to realize that it is a curse, not a blessing. Though you may appear younger, you will quickly become more frail and brittle. The red spores that are often seen growing on it are in fact a type of fungus themselves, and not a part of the plant. Well. Det måste ju vara den här. Ooh, 1-3. What joy. Wow. De såg coola ut, speciellt den i mitten. Då ska vi se, det var du det. Copper Caledo. Nu går det inte. Caledonian. Good enough. Well. Flyttar vi er här borta också. Kolla vad många vi har nu. Jättemånga. Kanske ska sprida ut dem lite så man ser något också. Maybe. Perfekt. Well. Färdiga. Såg ut som munnen på den där Pokémonen som är en blomma. Ja, lite. Weeping Bell. Gissar jag att du menade. Okej, vi hinner en dag till. Fast nu är dagarna rätt långa. Men vi kör en dag till. In Tebey, a noble elder stood silently watching starry skies. Jag gissar någonting north, east, south, south, west, south. Maybe. A young woman, alone in the world. She was taken in by the sisterhood and given a home. It was a chance for redemption, a new start. Så hon är en av dem alltså. Cool. Day 9. Saturday. Okej. Vi måste ju göra den här på en gång. Det känns som att det är jobbigt att vänta med dem. In Tebey. Du är här. North, east, south, west, south. Vi måste göra det. North, east, south, west, south. Ja. I find myself on a patch of moorland surrounded by jagged peaks and menacing clouds. A distinctive plant stands out against the swathes of purple heather. And there, another. Well. Många blåa växter i detta spel. Men Redemption var inte The Sisterhood. Nej, jag tänker att det är här hon som vi följer kanske är The Arda, hon som blev mördad. Det är vad jag tror. Plingeling. Hej katten. Kurr. Pling. Simone Green, våran vän bibliotekarien. Long Meg. Sorry, I've not heard of it. But I'll keep an eye out for you in the library. Pfft,
plebb, vi har redan löst det här. As long as you can get me some fever kiss, that is. Too many late nights at the library are taking their toll. Vi har redan löst det här pusslet. The red berries provide an energy boost that lasts several hours. The leaves are pale in color. Det måste ju vara den då. För den här, ja, de var lite mer lila. Good. Fever kiss. Då fick vi Mountain Astory. Okej. Ska vi se. Fever kiss. Du är ju också sån där med lite bär på typ. Ni får vara där borta istället. Hade vi inte någon mer som var lite bär? Förlåt om ni typ blir åksjuka när jag åker fram och tillbaks här uppe. Jag ber om ursäkt. Så. Okej. Du, jag vill inte ut i kartan nu. Jag har inget att göra där, va? Undrar vad man kan göra med den här också. So many things. Just det, den här hade vi också. Goes forth. Let's check it out. Det är här uppe. Oj. Åh nej. Åh nej. Uh-oh. I should not have come here. A darkness hangs over this town like an executioner's blade. I feel a rising dread in my chest. Uh-oh. Det var inte bra. Poop on you, coin. Det var inte bra. Scary stuff is happening. Pling! Brevbäraren. There's talk around town of a woman who wears a green mask made of jade. There are all sorts of oddballs in Undermare, but that's certainly unusual. Kusligt, jag håller med. Ett nytt brev. Beckfoot Candle. Well, we are understanding this now. Visst gör vi det. Kanske ska hitta stället först. Beckfoot, titta där. Jag råkade se den när jag sneglade åt det hållet. Beckfoot Candle. The candle leads me east of Westwater. To the north, the mighty Scaffold Pike graces the sky, the tallest peak in England. Alltså är det där vi är. The challenge beckons to me. Perhaps another time. Okej. Någon slags taggig, slightly fruktig grej. I'm wary of those spines. Yes. Good. Plingeling. Forest Bear. Här kommer han igen. I have been talking to people around town, trying to learn as much as I can about this beast that is rumored to have been seen in these parts. In the old world, they called this thing the Servant, but the people here seem to have forgotten that name. Except the group calling themselves the Seeds of Redemption. They are something I did not expect, and they have made it clear that they want me to stay away from the Servant. Oops. They seem to worship it, but I'm getting distracted. My Dranthium supplies are low. I need more. Okej, så vi har typ gått med i en kult som dyrkar den här besten heter det på svenska. Dranthium. A plant with powerful mind-altering abilities. Well then. Those who inhale smoke from burning its long sharp leaves elevate their awareness to levels otherwise unachievable. Some know Dranthium as Green Eye. You don't say?
A name derived from the telltale sign of overdose, where even the whites take on a green tint. Gick vi med i the bad guy-kulten? Jag tror det. But also, den här snubben has some serious addiction problems. Nu råkade jag zooma in också, lägligt nog. Okej. Du är alltså beroende av whatever den här plantan är för något. Long sharp leaves. Va? Det känns som att vi inte har den här igen. Om inte det är den, men det känns fel. Thin leaves. Det känns som att det borde stå någonting på den, att den har long sharp leaves. Long leaves. Fast den ser inte alls likadan ut. Powerful mind altering abilities. Tror mer att han är beroende av en självlysande grön svamp. Ja, sa ju att han inte mådde bra. Ja. Det känns ju inte som att det är någon av dem. Har jag råkat döpa någon igen nu som... Nej. Är det här den konstiga man kunde blanda själv kanske? Fick vi ett knarkrecept? Inte du. Nej, det här var aid memory. Jag har så många papper här nu, det blir lite confusing. Ja, nu är jag lite osäker faktiskt. Det är läskigt att chansa tycker jag, för vi har redan fått lite på den här superläskiga mätaren. Det känns som att vi kanske inte har den här än. Du är 100 på att den där roten på övre hyllan, den här? Ja, för den har vi gett till någon. Jag tror inte jag har ställt upp någonting som vi inte visste var rätt. Den här såg ju himla check ut annars. Och titta. Jag har gjort det. Fast jag tror vi visste den. Den har ändå en liten check på sig. Nej. Jo, jag tror vi fick den här någon gång och så var det den. Red flower. Long thin stems. Ja, det... A plant with powerful mind-altering abilities. Long sharp leaves. Det känns som att det borde stå någonting om att det är long sharp leaves. Okej. Dark purple flowers. Old books. Fresh. Beautiful. Long leaves. Men den ser ju inte alls rätt ut. Sickly sweet scent. Unpleasant scent. Sweet scent. Gentle scent. Bulb. Rhubarb. Visste vi inte vad den här var? Jo, jag har inte satt någon lapp på den. Det var ju den här. Red Ebony. Skrev inte jag det på den?
You have a name. Spines. Thin leaves. I don't know faktiskt. Jag vet inte heller om vi liksom har något att hitta här direkt. Har vi det? Jag vet inte om vi har någonting att krossa grejer i riktigt heller. Gjorde vi den? Ja, det gjorde vi. Den hade en bock. Och hon pratade om att hon var i skogen, men där vet vi inte riktigt heller. Annars är det ju den här jag ändå som jag känner spontant skulle kunna vara något att göra. Men hur gör man det då? Och vad är det för blommor? Den blomman. Och den blomman. Den och den. Och den? Frågetecken. De såg ju jättebra ut de tre. Undrar hur man gör. För här byter de ju bara. I don't know. Jaha. Har vi någon gissning då? Har ni någon gissning? För jag tror ju inte att det är den här ändå. Men det kanske är den. Jätteosäker faktiskt. Eller är det den här? Nej. Det tror jag inte. Long sharp. Nej, det var ju du. Eller är det den här? Ingen ser riktigt rätt ut. Jag har verkligen ingen aning. Nej, jag gör inte riktigt det. Men jag vet inte heller om vi har något att hitta liksom. Okej, nu får vi titta på våra grejer här då. Vi har en peng. Det står 1813. Och det är en konstig symbol. Och det står Gosforth. Gick man dit så förlorade vi liv. Så vi ska inte gå dit. Det var inte helt enkelt bra. Vad har vi här? Den har vi gjort. Den har vi att göra. Ska vi inte ha. Det här var bara hur man använder den där konstiga cirkelgrisimojen. Den har vi gjort. Det är liksom allt. Ja, det är nu vi ska ge honom något annat för att bryta hans beroende. Well. Vad skulle det kunna vara då? Har vi något beroendebrytande? Hypothermia. Skin rashes. Help the dead find peace. Shielding effects. Det är ju om man skulle ge den då, men jag undrar. Just ja, de där andra lysande grejerna på kartan. Ja, men det känns som att man ska dit när den liksom säger till en och gå dit. Där var du. För här är ju en. Och så är det en här. Men man kanske kan gå till dem ändå. Ska vi göra det eller? The Great Oak. Varför inte?
A huge tree stands before me, impossibly tall and wide, bigger than I could ever have imagined any living thing might be. Its upper branches grace the sky. Nej, jag fick inget av att gå dit nu. Weird. Weird. Ja. Inte den. Open locks. Eye strain. Slow agonizing death. Det vill vi kanske inte. Annars är det väl den blomman då, men då... Eyesight. Fatigue och great strength. Energy boost. Sleeping draught. Antidote. Tandkräm. Incense. Short term memory loss. Pain relief. Jag missade början av streamen. Har ni märkt vad som händer om dåliga mätaren fylls? Hur mycket vågar man chansa? Nej, det har vi inte märkt. Klicka på hintjäveln. Nej, jag vill inte. Men okej då, vi får väl kanske göra det då. Om ingen har någon bra idé. Vi har så många blommor nu. Det tar ju 100 år att kolla igenom hela den här. Jag ber om ursäkt. Det stör mig bara att... Alltså vi inte vet vad det är. Weddings, det var inte det han skulle på, va? Bakfyllemedicin, men det är inte heller riktigt rätt. Nej. Och det är ingen av de här. Nej, den här var ju mest lik typ. Okej, men vi provar den här. Det var inte den. Scary. Mekanismen påminner mycket om såna escape room board game-spel. Hej, overkligen. Den under de lysande gröna svamparna. Den här. Ja, det var ju den vi funderade på. Det kanske är den då. Okej, nu blir det läskigt. Nej! Well then. This is what happens. Oj. A shiver travels down my spine. My mind is broken. Okej. Åh, hjälp. Åh, nej. Nu måste jag laga my mind. Det här kändes som ett otroligt jobbigt pussel. This might take a while. Va? Det känns inte som någon av de här passar ihop. Hallå? Hallå? Du då? Du såg ju trevlig ut där. Ja, du passar där. Åh, vad bra, de fastnade i varandra också. Det var ju tacksamt. Då är det du. Och sen är det absolut inte du. Men ni två ska sitta upp däremot. Du ska sitta upp med den. Selar jag det? Det selar jag det. Så, titta där ja. Nej. Du där. Vill du vara? Ingenstans. Här är lite prickigt.
Vill ni sitta upp? Ja, titta. Snart har vi löst det. Du ska vara där. Så, I feel revived. My mind is whole again. There is a hint button. Nej, sorry, det var inte ditt fel. Don't worry. Åh nej, måste vi om hela den här dagen nu? That's horrifying. Nu vet jag inte vad vi har gjort den här dagen. Ja, vi tar det igen. Ser vi vad som händer. Nej, det är bara han igen. Yes. Vi får väl ta en hint då. För vad sa du, Moxflox? Då skulle i alla fall jag ha försökt vidare på kartan. Ja, men jag vet inte riktigt vad det är vi ska försöka vidare med riktigt. Jag ska bara låta han chatta färdigt här. Jag läser inte det här igen för vi har redan läst det en gång. Måste spara min sagoberättarröst. My Dranthium supplies are low. I need more. I really don't think you do need more, faktiskt. Okej, men vi testar det här andra stället då. Här uppe. Ja, titta där. Du hade så rätt så. Det är ju liksom det senaste som uppdagades. Var väl några grejer som var tydligt utmärkta. Ja, titta här. Det står Dranthium här. Chris, i ring. Woo! The memorial bears the name Swaif Prior. It stirs a memory. He was one of the Drear. Theirs is a lonely life at the mercy of a dangerous addiction. They build a tolerance to the Dranthium sap in childhood that they might benefit from its potent effects, but they will die if they stop taking it. An unusual plant grows sparsely around the memorial. Well, let me guess what plant this is. Bra, Moxflox. Fan, vilken ordning och reda det är på chatten idag. Heja er! Where did you go? Titta här. Sharp leaves. Varsågod. Plant for you. Pallions. Så. Wow, vilket gäng ni är alltså. Jag hade inte klarat det här utan er. Dagens MVP. Moxflox. Oh ja. Okej. Nu kommer Ruben Ward. I crept around Black Comb 2 nights ago in the pitch black. That eyebright is some potent stuff. I could see clear as day. Up on the fell I found a shallow pit full of skulls. Some deer, fox, badger, and some human. There was an eerie silence about the place, and every part of me was screaming to get out of there. Back down on the flat, I heard a terrible noise, like an axe maker's whetstone, but unmistakably animal. High on the ridgeline, I saw a cowled woman wearing a jade mask, watching me, and beside her, something dark, inhuman, and bloody huge. I don't mind admitting that I'm out of my depths on this one. I'll need to speak to Verona again. While I'm here, I'll grab some wild coal for my pounding head. You'd have been out drinking too if you'd seen what I did. Interesting. Använde jag den akronymen rätt nu? MVH 80 år minst. Ja! Yes you did. Most valuable player. Okej, purple berries. Those we have. Var är ni? The purple berries are recommended by physicians in place of a hair of the dog mentality as a tonic for those suffering the effects of having drunk too much the night before. There are some who consider wild coal a sacred plant, perhaps owing to its rarity,
and claim that it is bad luck to pick berries from it. Då fick vi Norwood. Cool. Wild coal. Bakfylleplantan, jajamän. Klappa katten. Nu fick jag en achievement. Cat lover. Yay, jag måste ha klappat katten tillräckligt många gånger. Pling. Amy Sullivan. My son is very sick. Someone told me about a mushroom that produces a thick milky liquid that will help relieve his stomach pains. I'm willing to try anything. Jag tror vi redan har den. Men jag minns inte vilken det var. Nu ska vi se. Wandering View. Nej. Copper Caledonian. Den var det väl inte heller, va? Nej. Grey Sandfire. Ja. Some chew it taking... Nej, man kan få ont i magen av den. Men den ska vi inte ha. Nej. Du hade en liquidy stuff. Vad var du då? Bishop's Parasol. Ja, den är det. Varsågod. En present till dig. Det var det. Äntligen fick jag valuta för pengarna jag la på escape room-spelen. Spelen var också roliga förstås. Exit the game, men de innehöll alldeles för lite blommor. Ja, jag har också spelat några Exit. De är ganska roliga. Nu kommer vår vän Verona Green här igen. Poor Ruben. He looks a little worse for wear this morning. He took it hard when his wife died and never did quite give up the drink. I think I know what ritual was performed at the stone circle. It all adds up. It was a summoning spell. Someone called to something across the void and tried to bring it here. And with the state of that body, all torn to shreds, I'd say they succeeded. And then the gilded dendra. That really got me thinking. I found this in Dr. Worthing's bestiary. A little light reading for you. I'm headed to Grisedale Forest again. The sisterhood will know more. It has many names. Some call it the Woken Dendru, believing it to be related in some way to the deadly gilded dendra plant. Others call it the Night Stalker, the Miasma, or the Dread. But the most common name for it in the Shires is the Servant. You'll have heard of it in children's songs such as Keep the Fire Burning and Servant and Master, and there are hints of it in the older stories, but nobody alive has seen it in the flesh. It is said that the dead ground northeast of Tebey, where nothing but black Digitatus mortus grows, was caused when the servant last walked our lands hundreds of years ago. Well then. With that så är det faktiskt dags att avsluta dagen och streamen. Men först avslutar vi dagen med ett litet kort. Hallå? Varför är den helt vit? Okej. Every day she attentively followed the teachings of the Arda. Every day she patiently performed the tasks given to her. Every day thoughts of the book itched away at the back of her mind. Jag håller med dig, Signe. Ibland känns 2 timmar väldigt kort. Jag tyckte det gick väldigt fort idag, eller? I like this game.
faktiske. Nu gör vi så här. Och plopp. Och plopp. Så. Nu ska jag lyckas få med mig er hit. Så! Wow! Jag gick fort ändå. Sorry, fastnade lite i att fundera på rollspelsmekanismer. Det är helt okej till Vendel. Om det är någon anledning som är legit så är det väl ändå den. Vad händer när det är fullmåne under korten? Ja, jag vet inte, men det verkar som att varje ny dag är en ny månfas liksom. Så jag tror bara att det är någon succession av något slag. Men jag vet inte, vi får se. Det har varit en väldigt mysig stream. Tack, det tycker jag med. Och det hade absolut inte gått så här bra om inte ni var här. Det känns som att alla verkligen hjälpte till. Anneli får gärna upprepa Mikaels nyårsstream på, vad var det, 6 timmar? Ja, alltså, I probably could. Då får jag nog ha lite spel lined up bara för att, ja. Vissa spel är ändå korta och vissa är långa och vissa tröttnar man på om de inte är så kul. Så då måste jag vara väldigt förberedd och också inte börja klockan 18. För jag är absolut inte en nattuggla. Det var jag när jag var yngre, nu är jag en mycket trött människa. 4 liter lagom till slutet. Bra jobbat, Mia. Well done. Vilket teamwork, supermys. Ja, eller hur? So much help from you guys. Kände mig extremt hjälpsam. Joinade kulten och kunde kryssa rätt på en ruta. Men du, den rutan tog oss vidare, Signe. Tänk på det. Så var det. Nästa vecka så kommer vi inte fortsätta med det här spelet. För då fyller min kära partner år. Fast man fick inte säga partner, men jag kommer inte ihåg vad vårt ord var så vi hittade på en annan gång. Men Mattias fyller år nästa vecka, så det blir ingen stream för mig då. Jag gissar att de andra kommer säkert köra Minecraft kanske, eller någonting. Supertrevlig stream, tack så mycket. Jag kommer fortsätta. Men ja, veckan efter det kommer jag inte heller vara med. För då är jag i Spanien. Hopefully. Men ja, nu är jag borta från streamen några veckor helt enkelt. Men more will come. Det lovar jag er. Så med det så säger jag 1000 tack till alla som har tittat. Vi hörs och ses. Och lyssnas och allt sånt där. See you around. Bye bye.